Tjo, välkomna till Magnus vlogg. Det var lite soligare. Jag skulle ha solbrillor nästan. Så kisa. Magnus. Börsen har jag kvar. Ja. Gizmo. Gud vad han drar. Liten ettri och drar. vad har jag tänkt säga? Jo, jag är jätteglad att ni engagerar er så mycket. Och skriver frågor och sånt där. Börjar drilla in massa redan. Det är en känsla som inte går att beskriva. Att folk följer den. Så där. Jag har inte varit med om det förut. Så det är... Att det inte gör man ju någonting som folk gillar. Det känns... Ja, det är en speciell känsla. Det känns härligt. Men jag tänkte låta det gå till... Så vi kör den här frågegrejen på... Du säger. Fredag eller lördag? Svårt att bestämma, men nu. Fredag. Det är helgen liksom, så här. Har ni någonting att se fram emot? Eller inte bara ni, jag också. Det är superbra frågor. Alltså, skulle jag komma på att skriva frågor till någon, skulle ni inte komma på sådana där bra frågor liksom. Så det, jag tycker alla frågor är jättebra. Så det, ja, de blir superglad faktiskt. Det, helt klart. Ni kommer att få reda på en hel del. Oj, oj, oj. Ja. Det var väl det jag tänkte säga nu i läget. Att, låt det rulla några dagar. Så glöm inte. Har ni inte YouTube eller sådär. Så skriv på Facebook. Liksom, det är bara roligt ifall man vill kunna tipsa folk så att de kan, ja, ställa frågor, de som gillar att titta på en liksom. Jäklar, det har gått tid här. Jag har bara stått och surrat om samma sak i typ 3 minuter. det är jag liksom. Det är därför det är bra att ni kommer på grejer, annars blir det typ långt och uttjatat och jag vet inte vad. Men, kolla, fint väder alltså. Det regnar flera dagar. Nu är det kalas. Kalasväder. Jag hoppas att, eller nej, det ska jag väl inte göra. Hoppas att mina tv-spel som jag skickar efter kommer idag. Jag känner att han ska komma ifall det är fint väder. Annars får vi se med nog åka bräda eller något. Jag vet att åka bräda och knäppa lite bort och måla lite på telefon. Det är sånt jag gillar när det är fint väder. Förutom när jag får sug efter annat liksom. Så jag vill kunna njuta riktigt ordentligt. Åka bräda och knäppa kort och måla och sånt. Men ja, se. Nu har jag bara på ytterligare 2 minuter. Om ingenting. Eller om någonting. Som jag inte förstår själv. Bara, ja. Kom Gizmo. Nu går jag hemåt nu. Du får bajsa på vägen. Pappa måste avsluta vloggen här. Kom nu. Annars kommer vi aldrig hem och jag kommer aldrig att sluta babbla massa tok. Det får det fint så länge, så kom ihåg. Skriv. Gör ingenting om jag skriver redan. Kommer ni på fler grejer så skriv på. Skriv på, skriv på. Det är bara kul att läsa. Uppskattas verkligen. Så
Ha det fint. Hej då.